Vi har en cyklist som ökar sin hastighet vid meter per sekund enligt funktionen V av t som jag skrivit där, där tiden t är i sekunder. Hur lång tid är cyklisten från t lika med 5 till t lika med 10 sekunder? Och då är det så här att sträckan som den här cyklisten färdas är detsamma som integralen av hastighetsfunktionen från punkten A till punkten B då. Eller från tiden A till tiden B rättare sagt. Eftersom att jag ska integrera här med avseende på tiden. Så jag skriver här då ett litet s här. Ett litet s är lika med integralen från 5 till 10 sekunder av 1. Adderat med 0,2 tiden i kvadrat. Så där. Dt. Så tar fram primitiv funktion på det där. Blir då t plus 0,2t upphöjt till 3 genom 3 från 5 till 10. Lika med, stoppar in 10 här först då, 10 adderat med 0,2 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 genom 3. Subtraherar med då 5 adderat med 0,2 gånger 5 då. 0,2 multiplicerat med 5 upphöjt till 3 genom 3. Sådär, lika med. Och så slår vi det här på räknaren då. 10 adderat med, 10 adderat med 0,2 gånger 10 upphöjt till 3. Delat med 3. Subtraherat med parentes. Nu kör vi två stycken här. 5. Adderat med 0,2 gånger 5 upphöjt till 3 genom 3. Sådär. Så, och det blir 63,3 meter. 63,33. Ungefär detsamma som 63 meter. Svar. Cyklisten. Inne 63 meter på den här tiden. Och vi kan kontrollera om vi gjort rätt genom att trycka options. Sedan F4 kalk och integralen. Och så kör vi 1 plus 0,2x i kvadrat då. Där x är detsamma som t här i min funktion. Men jag har dx här så måste jag ha x där. Och så tar vi från då 5 till 10, så det ska stå 10 där och 5 där. Och så trycker jag execute så får jag 190 tredjedelar och trycker jag std så får jag approximativt 63,33333 och det var det samma som jag fick. Så det här 63 är korrekt svar. Och fördelen med integralräkning och miniräknaren, det är ju det att ni har ju facit i miniräknaren, så du bör att kontrollslå och se så att ni har gjort rätt. Så behöver man aldrig lämna in ett felaktigt svar på ett prov till exempel.